April 2021. En knölval har hittats död i Östersjön och flyttat i land på Öland. Statens veterinärmedicinska anstalt begav sig till platsen för att utföra en fältprovtagning under detta unika tillfälle. Kustlandskap vid havet. Knölvalen, svartvitrandig, ligger en bit ut i vattnet. Jasmin Stavenov, biolog SVA med havet i bakgrunden. Idag så har vi varit och provtagit en knölval. Och den här provtagningen har varit i tre delar kan man säga. Vi har dels kollat på valen ordentligt. Vi har tagit massvis med mått. Och så har vi provtagit muskel, vi har provtagit späck, vi har provtagit parasiter och barder. Den informationen vi får nu är otroligt värdefull för att kunna hjälpa till med kunskap för de levande valarna. Så att det är faktiskt den mesta kunskapen vi har idag om många valarter är på grund av att man kan undersöka döda valar. Att ha koll på marina däggdjurs hälsa, sjukdomar och dessa saker generellt är otroligt viktigt. Inte bara för den specifika arten som man hjälper utan för djuren i sig och även i längden för människor. För att vi har en och samma hälsa egentligen, ett begrepp som kallas för One Health. Och marina däggdjur är topprovdjur. Så att genom att förstå hur de fungerar och genom att förstå vilka miljögifter som de har så kan man verkligen få en väldigt bra bild av det marina ekosystemet i sig. Knölvalar är en art som är otroligt välstuderad i världen. Och det är en sån fördel när vi gör en sån här provtagning. För att de foton som vi tar på till exempel stjärtfenan kan man sedan matcha med de internationella bibliotek som finns på knölvals stjärtfenor. Så då kan vi se ifall kanske just den här individen som vi hittade här idag har varit kanske i Dominikanska republiken eller Kap Verde där de spenderar sin vinter. Eller kanske att den var på Island förra sommaren eller om den var i Nordnorge dit de brukar åka. Så att det finns så mycket man kan ta reda på om man bara tar rätt prover och fotar rätt saker med en val. Personal från SVA packar havstulpaner, muskeldelar och andra prover i påsar. Statens veterinärmedicinska anstalt. Friska djur, trygga människor.